Hej, Jeanette Niemi. Jag hjälper dig att leva ditt liv precis på det sättet som du vill göra. Och idag så ska vi titta på dina måsten och dina borden. Och vi ska eliminera dem så att du kan leva väldigt mycket lättare än vad du gör idag. Låter det bra? Ja, häng med så reder vi ut det. Om du gillar det som du ser, klicka gärna på gilla-knappen. Kommentera gärna om du har någonting som du vill dela med dig av. Och vill du se mer av mig, klicka på prenumerera. Amen, nu kör vi igång. Har du koll på dina måsten? Det är väldigt lätt att man känner sig överhopad när man inte har kontroll, när saker och ting bara flyger runt. Så det första du behöver göra är att ta kontrollen över alla dina måsten och alla dina borden. Skriv ner dem. Det finns ingenting som blir tydligare än när du skriver ner dem. Så, ta fram papper och penna, pausa och skriv ner dina måsten och borden. Vad står det på listan? Nu är det dags att titta på vad du har skrivit. Att faktiskt fundera på vad det är som, vad som verkligen står där. Det kanske står så här: jag måste diska, jag måste tvätta, jag måste städa, jag måste hämta barnen. Jag borde träna. Jag borde äta bättre. Jag vet inte, det finns en massa olika sådana saker. Och nu är det viktigt att du börjar titta på vad är det som står där egentligen och vad betyder det för någonting. Nu lägger vi din sida åt sidan ett tag så ska vi prata lite grann kring det här med måsten och borden och varför det är så sagolikt tråkigt. Och om du inte tycker att det är tråkigt med måsten och borden, ja då behöver ju inte du den här filmen. Då kan ju du fortsätta leva i dina måsten och borden, så då är allt frid och fröjd. Men om du är som jag är, och du behöver inte riktigt vara som jag är hyperallergisk mot måsten. Så fort som någon säger, du måste göra det där Jeanette, då vill jag göra precis tvärtom. Kalla mig barnslig om du vill, det går jättebra, det bjussar jag på. Men det har faktiskt varit till väldigt stor hjälp för mig att det är så. För det har fått mig att fundera på vad det är som jag reagerar på i det här. Jag tycker det är sanslöst tråkigt. Och jag har förstått att det hänger ihop med att det är inte jag som bestämmer de här måstena. Ett måste distanserar sig från mig själv. Det är någon annan oluddig person som, eller skepnad som bestämmer vad jag måste. Och så är det ju i regel inte, eller hur? Jag borde inte äta den där kakan. Va? Enligt vem då? Det är väl jag som bestämmer det. Jag måste träna. Nej, det kan inte vara sant. Right? Grejen med det hela är att det är helt enkelt roligare att göra det man vill än det man måste och borde. Det är liksom inbyggt i orden. Så därför så kan vi välja att göra det vi vill istället. Det du inte vill ska du sluta att göra om du inte kan hitta en anledning till att göra det. Jag är nyfiken på att höra ifrån dig vad den här videon gav dig och vad du har kommit fram till. Vill du höra mer av mig så klicka på gilla, prenumerera knappen och berätta jättegärna i kommentarerna här nere vad du har kommit fram till. Har du hittat ställen där du kan samla ny energi och kraft? Har du hittat vad som är viktigast för dig? Vad vill du göra med ditt liv framöver? Vi hörs igen om du vill ha mera hjälp med hur du kan leva ditt allra, allra bästa liv. Hej!